Boktips där boktips blir även nu. Ja, vårens nyheter tillsammans med Jenny Lind och Johan Anderberg. God morgon och varmt välkomna. Tack. Välkomna. Förra veckan sprang vi på bokrean. Nu är det vårens fräscha nyheter som gäller. Det stämmer. Mm. Och jag har helt enkelt, min urvalsprincip är helt enkelt det bästa av det nyaste som finns i bokhandeln. Bra, låter väl rimligt. Romaner har jag. Ja. Du har lite mer non-fiction. Ja, och du har utländskt, jag kör svenskt. Exakt, idag. Så är det. Så uppdelningen är super. Yes. Men jag river av den här då. Alltså, den här nervtortyren, ska jag säga. Amerikansk jord av Janine Cummings. Den här, mina kära vänner, det är en riktigt sån här litterär koffeinkick för alla oss som känner oss lite lätt mentalt avdomnade efter ett år i social isolering. Utspelar sig i Mexiko. Temat är knarkkarteller. Och i bokens gastkramande, ska jag säga, första scen, så hittar vi bokhandelsägarinnan Lydia och hennes lilla son Lukas gömda hemma i duschen. Varför då? Jo, därför att ute i deras trädgård så bara smattrar av automatvapen. Där ute dör i princip hela deras släkt. Mamma, kusin, systerdotter, hennes man dör. Det är alltså en regelrätt massavrättning utförd av just en sån här knarkkartell som hände för att Lydias man som är journalist har skrivit en granskande artikel om dem. Och Lydia, hon inser ju att de kommer inte nöja sig med det här. De kommer inte nöja sig förrän de får tag på henne och sonen också. Alltså finns det bara en sak att göra. De måste fly till USA. Och de måste fly nu på direkten. Och redan där är man ju lite lätt så här uppvarvad. Jag är ju stressad. Det blir inte lugnare sen. För resten av boken skildrar då den här extremt farofyllda flykten genom ett våldshärjat Mexiko. Där de desperata migranterna tar till vilka medel som helst nästan för att komma till USA. Till exempel så klamrar de sig fast på godståg som åker i full fart. Uff. Och det här är vad jag förstår autentiskt. Hon har gjort otroligt mycket research innan hon skrev den här romanen. Och resultatet är ju då väldigt påläst, otroligt gripande om flykt. Väldigt, väldigt filmiskt, eller hur? Man ser det här som film. Men inte minst, alltså det går inte att lägga ifrån sig, helt enkelt. Amerikansk jord, ja. Samtidigt har det varit mycket debatt om det där. Ja, jag vet. Så är det. Därför att det finns en har man del... rätt att skriva om någonting som exakt, man inte själv har upplevt? Exakt, en del mexikaner som tycker att det kanske är deras berättelse hon berättar. Och jag kan förstå den synpunkten. Samtidigt så är det lite av en intellektuell återvändsgränd, kan jag tycka. Och först och främst är det en väldigt bra bok. Läs boken, ta del av debatten sen. Ja. Så kan man säga. Bra. Och jag kastar mig över, jag håller mig då till Sverige och här en debutant, Philomene Grandin, som skriver boken Glöm allt men inte mig. Och då är det här lite mer lågmält kan man säga. Men fantastiskt fint. Alltså, hon berättar om sin pappa, Issy Young, som ju är känd för många som framförallt Bob Dylan älskar eftersom han var en av dem som sades upp. Täckt honom och han är helt enkelt en profil inom kultur kan man säga och musik och så. Hon beskriver uppväxten, lite bohemisk sådär. Och också nu på slutet, hans sista år, där han också drabbas av demens. Mm. Och hon tar med honom bland annat till Nobelfesten där när Bob Dylan fick priset och så vidare. Och växlar då mellan barndomen och nutid. Och det är så fantastiskt fint beskrivet helt enkelt. De här vardagsscenerna. Hon har plockat ut scenerna och det är så liksom starkt och så närvarande och ett lätt luftigt språk som man bara liksom lätt att ta till sig och ändå innehåller så mycket känsla. Jag tycker det av en debutant är helt fantastiskt. Så det här kan jag verkligen rekommendera. Glöm allt men inte mig. Och när den här repliken sägs i boken i en scen. Jag tror att det är en hiss på centralstationen för mig när han plötsligt säger vem är du till sin dotter. Oh, gud. Och gästades av Philomene och läste boken inför och den är väldigt gripande. Verkligen. Och precis som du skriver, det är lätt och luftigt språk men det är otroligt. Och hon värjer sig inte för de där liksom, skitiga scenerna heller utan allting kommer med. Starkt och berörande. Jaha, vad har vi nu då? Mera gripande. Alltså, vad blir det här då? Det blir från... fäder och döttrar till söner och mammor kan man säga. Hög klump i magen faktor på den här vårens kanske mest hypad roman. Shaggy Bane, Bookerprisvinnare av skotten Douglas Stewart. Och den är delvis självbiografisk. Och ja, det är helt enkelt, ni måste bara läsa den här boken. Vad händer då? Ni måste bara... oförglömlig liten huvudperson. Den väldigt lillgamla, den väldigt gulliga och den väldigt feminina Shaggy som bor med sin mamma Agnes i ett sånt där slitet gruvområde, lite Ken Loach-område utanför Glasgow. Och Shaggy, han älskar sin
vackra mamma, sin glamorösa mamma som han tycker. Han älskar henne över allt annat och han gör allt för att ta hand om henne. Tyvärr så hjälper inte det. För trots att han städar, fixar, hämtar ut socialbidrag, tröstar henne, vakar över minsta skiftning i hennes humör, så håller hon på att supa ihjäl sig. Ivrigt påhejad, ska jag säga, av diverse män som gärna vill utnyttja henne när hon är full. Och det här är det jävligaste. Bland de här männen finns alltså Shaggys egen papp. Som har lämnat familjen för länge sedan, dumpat dem, men som ändå kommer tillbaka med en kasse öl för att säkerställa att Agnes inte ska få för sig att bli nykter och därmed kanske lycklig utan honom. Det är ju liksom en ny nivå av skitstövleri. Hur gammal är det här barnet? Ja, han är, det är en uppväxtskildring, så att, ja. Men liksom säg 10 då, ja. För det mesta. Ja. Alltså så här, jag har läst så jäkla många, och det har inte säkert ni också, uppväxtskildringar om alkoholism och så vidare. Men den här boken, det finns scener i den här boken som jag inte kan berätta om, för att spoila. Men det är scener som jag aldrig kommer att glömma. Han har jämförts med James Joyce, Charles Dickens, Edouard Louis. Wow. Jag tänker också lite på Patrik Lundbergs Fjärilsvägen, ni vet, den svenska boken. Det är 5 tårkanaler av 5 möjliga, kan man säga. Oj. Och var det inte så att han fick manuset refuserat 30 plus gånger? Du har helt rätt. Du har helt rätt. Så att han fick, att det blev någonting till slut, är otroligt. Verkligen. Och Sverige var väl tidiga på bollen och högg det här manuset tidigare än många andra länder. Så är det. Det här är de där som nekade måste ångra det idag. Ja, gud ja. Mm. Som en Bonnier Astrid Lindgren-varianten nästan. Mm. Ja, vad har vi sen då? Ja, jag är besatt av besatta människor. Och det beror ju på att jag själv är så dålig på att bli besatt. Ja. Jag blir besatt i 2 månader, så försvinner det, så gör jag någonting annat. Sara Martinsson däremot, hon är journalist, skriver så. Och sen helt plötsligt så ser hon då på tv en kvinna som lyfter upp en stång så här. Och hon bara, wow, vad vackert, det här ska jag göra. Och sen bara hon gör det. Och så har hon hållit på i 10 år nu och berättar om sin resa in i tyngdlyftningen. Men också då, det är som en essäbok där, kan man säga. Så den berättar historien om tyngdlyftning, men också liksom våra kroppar och hur vi liksom har separerat huvud och kropp genom alla år. Och inte minst då kvinnors kroppar som då anses ska vara snygga. Men de här sista decennierna har ju kvinnor också tagit för sig och börjat lyfta. Och nu är det ju faktiskt så att till exempel i landslagen, det är lika många tjejer som killar som ägnar sig åt tyngdlyftning. Och det är ju helt fantastiskt. Men det är ju, man lär sig mycket, det är otroligt liksom, och det är inspirerande. Alltså, jag ska köpa skivstång. Ja. Och så kör du hårt i 2 månader sen aldrig mer. Precis. Enda frågan, om det handlar om tyngdlyftning, varför heter den knäböj? Därför att det är ju, knäböj är ju en form en del av det. Ja, och exakt. Och det är ju, just när det gäller kvinnor så är ju kvinnor starkare på underkroppen. Knäböj är deras grej. Om killar har bänkpress, ni vet, vad gör du bänkpress? Oh, ja. Så ska kvinnor säga, vad gör du knäböj? Det för det är där det? Kvinnorna har sin styrka. Och benstyrka, säger något om hur länge man lever också, fick vi lära oss. Benstyrka såg vi i måndags när ni körde knäböj. Så att ni vet precis vad det känns än idag, ska jag säga. Jenny, vart går vi nu? Du säger att Johan har 1 miljard böcker kvar i vanlig ordning. Jag kommer säga 2 meningar om den här boken. Som har vårens mest chockartade slut. Jag har fortfarande inte hämtat mig från slutet i den här boken. Och jag tycker vi pratar för lite om bra slut, eller hemska slut. Och för mycket om inledningsmeningar. Obehaget om kvällarna av holländska Marieke Lukas Rineveld har också fått bookerpriset, vad jag förstår. Handlar om en liten 10-årig tjej som heter Jas. Hon är livrädd för att hennes pappa ska slakta hennes husdjurskanin och äta till middag. För de bor på en bondgård och man gör sånt. Hon ber till Gud om att Gud ska ta hennes storebror istället för kaninen. Och så där kan ju barn gå omkring och tänka. Ja. Liksom. Problemet är att brorsan dör kort senare. Han går genom isen. Väldigt tätt, hypnotiskt skulle jag säga. Och den här får mina finsmakarlåntagare att liksom komma tillbaka med ännu high-rev brows, kan man säga. Oh, den är så bra! Så ett tips. Mm. Bra, tack. Vad hinner vi med då? Vi hinner med Armand Duplantis. En fantastisk världsmästare. Han är också besatt, kan man säga. Redan som 7-åring slog han världsrekord i att hoppa stavhopp. Och nu har ju Andreas Palmér och Henry Lander gjort en seriebok om hans liv. Det är en fantastisk familjebok, skulle jag vilja säga. Där man tillsammans kan läsa och hänga med vad som händer. När han börjar hoppa med en
en sån här kvast hemma. Och nu är vi då är fantastisk världsmästare. Jättebra tycker jag det här med serieformen. Man lätt kan ta sig till för alla i hela familjen. Får bara säga en enda sak, hörrni. Ja, en mening. Linda Skugge, vi såg en grävling. Nu har hon samlat alla sina märkliga texter. Vänder ut in på sig själv i denna... ja, jag vet inte hur man ska kalla det. Det är provocerande bra, helt enkelt. Och där har svenska folket fått sju fantastiska tips inför vårens läsning. Det tackar vi er så mycket för. Mm, och nu ska vi väl fortsätta.